Ni, det har blivit dags. Ja, det har det. Och det är ju kvällssmällen det här. Det här är det senaste du har slagit någon gång. Ja, det är det. Hur känns det då? Ja, det känns ju bra. Rekordet är ju 500. Ja, det är det. Och om du slår 500, då väntar en belöning. Okej. Okay. Men det är rekordet, så vi får se. Ja, ja. Kör igång. Ja, 4.57, hur kändes det? Ja, det kändes bra. Ja, kom igen nu, 500 är rekordet. Ja, det var bra tryck. Nu, oh, nu är det rekord. Mm. Det är det. Hur känns det där? Känns bra. Ja, och du har en kvar så att du kan fortfarande förbättra det. Ja, det kan jag. Så vi får se, men 539 är fantastiskt bra. Det är ju som vuxna slår, de starka. Sista smällen. 450, men det är rekord. Ja, det är det. Hur känns det? Känns bra. Du får en belöning senare, men ja. Bra jobbat. Bäst i sommar. Så att, ja, vi säger godnatt till alla. Ja, det gör vi. Hej, hej. Hej.